Right, allihopa, jag sov över hos Samuel igår och jag vaknade upp och så här, det är en grej jag har velat göra skitlänge, alltså säkert ett halvår. Jag har sagt till Samuel, jag kommer göra det här under 2019. Du kommer inte veta vilken dag eller någonting, men när du vaknar upp med de här, då kommer du fatta att det är. Vi ska alltså vara fast i 24 timmar med de här handbojorna. Jag kommer på att vi ska klubba ikväll till och vi ska till, alltså min tanke är att ja, vi ska vara fast i de här i 24 timmar. Jag vet inte hur det här kommer gå, men problemet är att det finns, alltså jag har letat efter handbojor skitlänge, så här riktiga, men jag har inte hittat det. Så jag tog de här, köpte de här. De har en liten spärr här som gör att man kan öppna dem. Det vi ska göra är att vi ska kapa bort den här och så slipa bort den. Så att då finns det ingen spärr. Let's go. Just det, vi har Theo bakom kameran. Okay, ja, nu har vi... Tom, jag ska se om vi kan klipsa av den här. Vart jävla lätt. Han är på att jiddra med mig. Okej, okay, vi är klara nu. De är lite tjoho, men... Ja, alltså jag vet inte fan, de funkade typ... Alltså de funkade, alltså, att öppna med nyckeln typ alltså, en gång. Så det funkar inte, så jag vet inte hur det här kommer gå. Nej! Tja! God morgon! God morgon! Hur länge? 24 timmar. Ja, så klockan... Ja, halv ett imorgon. Daniel! Hur tar man bort de här då? Ja, vi behöver nyckel. De har ju en spärr här, så du kan egentligen... Det är alltså... Du kan egentligen ta bort den skitlätt, men jag kopplade av den. Vart är? Vart ska den vara? Den ska vara där egentligen. Där ska den vara. Oh my god. Daniel! Aj! Nu är du fast med Daniel. Egentligen, det ska vara så här 24 timmar, men vi ska ju ut ikväll. Och jag tänker mig så här, hur fan ska han få sin tisha på sig? Hallå, just det. Ja. Jag tänker, alltså, vi borde ha en regel. Jag kom på det här typ nu egentligen. Att så här, när man ska byta om och grejer får man ta av sig dem, men då ska de på direkt. Och sen in på klubben. Alltså, fan Daniel, jag trodde att du skulle lära typ i sommar någon gång kanske. Du sa ju det för typ så här, några månader, eller okej, det var fan... Ja, men jag fick det något sånt. Alltså, det skulle säkert vara nice, men jag kom på så här, bara, hej. Och jag är pissed aldrig. Nej! Nej. Alltså jag måste få byta om. Ja, har fan kallingar under bara. Du får ta den när jag ska byta om. Ja, men hur då? Och då? Och in på klubben. Går du ta av sig? Ja, vet du, kolla, jag får fortfarande nyvaken, men 24 timmar rent helvete alltså. Det här är typ med han alltså, med den här jäveln också. Den här. Kom hit, kom in. Aj. Aj. Okej, jag sparar det. Jag är fett pissnödig, så vi kan börja med att gå och pissa. Daniel, du rör dig, alltså om du rör dig. Tänk att jag är med på det här också. Om du rör dig till Daniel, då kommer... Ja. Då kommer min stråle inte landa bra. Det har gått typ 5 minuter. Det där är rena tärnor. Alltså, ja, okej. Okay. Okej, okay. Nu ska jag frukost i alla fall. Det går ändå så här. Ja, okej, okay. Så. Okej, okay. Vad ska vi äta då? Aj! Vadå? Jag vet inte fan, du kom åt med någonting. Ja, det måste ha varit den här. Sluta tjafsa, bara ta någon frukost. Ska jag kavla? Nej, det ska vi fan inte. Vi ska ha kavlar. Det ska vi fucking inte ha. Jävla. Daniel! Ja, men softa, jag måste mycket då. Okej. Jag ska ha rost. Ah! Det är ett mat. Men kom igen! Ah! Vad ont det gör alltså! Ah! Okej, nu sitter vi här. Det var ett jävla projekt innan vi fick Telo då typ. Tack Telo för det typ. Det är fan allt. Nu ska Daniel lägga in sina mackor i... Försiktigt. Toasten. Jag vill sätta mig och äta, men det får jag inte. Alltså, det är fan farligt. Okej, frukosten. En Noco, en Barber's Bar och 4 mackor här. Mm. Var det gott? Ja, alltså på riktigt nu, jag vet inte hur jag kommer klara det här. Det är typ som att ha en hand nästan känns som. Eller jag vet inte, nej jag vet inte hur jag ska förklara. Där, du vet såhär fyllningar som är typ såhär fastklistrade. Ja. Det är det jag höll på att säga precis såhär. Eller samma knopp på 2 huvuden. Fatta vad hemskt egentligen. TLC. Men fatta vad hemskt det var så. Alltså hur tänker man typ såhär? Man har 2 hjärnor. Ja, det är 2 hjärnor. Men hur tänker man såhär, jag vill dra den här handen men
Den går typ åt alla håll samtidigt. Jag har faktiskt reflekterat under det där. Jag har tänkt verkligen bara. Jag tror att en av armarna och en av benen. Men hallå Daniel, var det inte någon som hade gjort den här typen av videon innan? Alltså med hamburgare. Jo, alltså hela den här idén kommer ju från en grabb som heter David Dobrik. Han är riktigt bra youtuber. Alltså utan tveka, han är skitbra. Men jag har inte sett när han har gjort det här faktiskt. Alltså det här. Men jag ska visa. Det är, alltså, dock han, jag tror han, vad heter det? Han stageade ju, för man såg ju så ena gången så här duschar hans polare och sen hade de typ så här kläder på sig och så här, då måste man ju ta dem. Ja. Vi är ärliga med att vi tar bort det när vi väl måste ta byta på kläder. Byta kläder. Det går inte att göra annars. Ah! Daniel, jag lov! Varför just nu liksom? Du kan ha tagit över din skoldag eller någonting. Alltså, jag vet inte vad. Bara, ska jag vara så hemma idag? I skolan? Nej. Nej, men du kunde väl, alltså kolla, ser ni det här eller? Ser ni det här? Vet du hur ont det gör? Jag vill att alla som kollar på den här videon lämnar en tumme upp. Alltså ni prenumererar på kanalen nu. Alltså nu. Det är fan jobbigt för dig också. What the fuck? Jag fattar inte. Du bara vill, ja, alltså, han vill göra det här. Ja, det är så här. Han är så här taggad på det. Jag skiter i. Ja, jag vet det. Ni kan lämna en like om ni vill typ ha en del 2. Nej, jag skojar bara. Jag fan inte det här. Hej, okej, på riktigt nu. På riktigt. Ja och ni. Lämna en like om ni vill ha en del 2. Nu ska jag borsta händerna. Nice. Ja, bra. Ja, det är bra. Okej, nu är det så att kan du stå där eller? Okej, vi sitter fast hemma. Jag bor ganska långt ut. Man behöver bil typ för att ta sig någonstans härifrån. Båda bilarna är borta. Morsan och farsan är borta. Båda bilarna är borta. Vi har ingen bil här ute. Vi kan inte ta oss någonstans. Alltså jag vet inte, vad ska vi göra? Vi köper en bil. Vi sitter och kollar. Vi vill typ dra och köpa en bil nu. Vi ringer och kollar. Är det min lur? Nej, det är min. Ja, jag kan ringa. Så vi vill dra och köpa en bil nu så vi kan ta oss någonstans. Jag kan inte sitta med en handboja hemma. Det är typ, det är som att jag sitter i fängelse då en dag. Aj! Han sitter säkert på jävla fika eller någonting. Fan är det här? Personen du söker kan inte nå. Bra, bra. Vi ringer om 5 minuter igen. Nej, hitta en annan bil. Ja. Fan! Okej, det som händer nu är att vi håller på att hyra en bil på Hertz istället. Det blir bättre, för om vi ska köpa en bil. Vi vill ju bara köpa en bil så vi kan ha typ några dagar. Det känns så här fett ovärt. Då är det bättre, då kan vi hyra en bil för typ så här en lax. En fresh jävla bil i ett dygn typ. För vi måste kunna ta oss. Jag sitter fucking fast, jag vill inte vara hemma. Det är som att sitta i fängelse. Ja. Så, jag bokar en Uber härifrån. Nej, vi ringer bara på min polare istället. Ja, jag bokade Uber här. Det kom till 2 chaufförer som kunde hämta oss om 11 minuter. Och klicka oss. Båda så här bara, nej vi vill inte hämta upp det för det är så långt ut tydligen. Fett jävla onajs, så nu ska vi ringa ett samtal här. Simon heter han. Vi ringer Simon. Han ska skjutsa oss, okej. Tjena! Vem är det? Det är Samuel. Ja, tjena. Är du på jobbet? Nej, hemma. Okej. Okay. Grejen är såhär, vi sitter fast här hemma. Jag tänkte kolla, vi tänkte då till Hertz och hyra en hyrbil. Du tror inte du skulle kunna åka hem hit, hämta oss, skjuts oss i Hertz för typ 250 spänn kanske? 300 kanske. 300 absolut. Nu okej, jag är hos er om typ en halvtimme då. Ja, om en halvtimme. Jag reser så kanske 20 minuter. Ja, 20 minuter, skitbra. Ring när du närmare. Gud är du, tack som fan, hej. Okej, okay, nice. Okay, jävla legend han är. Okej, legend. Uber, oh, fuck Uber-appen alltså, jag vet inte vad det är alltså. Hej! I'm done, I don't have a brain. I'll stay the same, I don't even know my name. I'm so dumb boy. I'm so dumb boy. I'm dumb, I don't have a brain. Jag vill inte få bajs på mig, hjälp mig. Vad är du så tung för? Konungen! Konungen! Jävla hjältar. Han ska ha knocko, han ska ha knocko. Vi är på väg nu till Hertz snacka. Ska göra en bil. Så vi kan göra lite grejer. Annars, som sagt, det är prison på riktigt annars. Ja, vad ska vi göra? Jag vet inte, men det är ju sättet som det är. Jag bara, Samuel, kan inte du och Theo dra och köpa bilen? Eller hyra bilen? Så bara, just det. Fan. All right, allopa. Nu har vi kickat, eller fixat en car. Blev en BMW. Vi skulle ha en, vad skulle det vara för Renault? Nej, men det var ju bilgruppsan. Så aha. Det är så här, behöver inte vara en Renault. Ja, det kan vara vad som helst. Sluta gå så snabbt alltså, Daniel. Ska vi se vilken det är? Sluta gå så snabbt, Daniel. Eller riktigt alltså. Det gör ont, det gör ont. Är det här vår bil? Ja, det här är vår bil för dagen. Hej! Ja, vem fan sitter fram? Ingen av oss sitter fram. Jo, jag sitter fram.
Men det kommer inte gå, Daniel. Jo. Är du helt ledigt nu? Ja. Är du helt ledigt nu? Ja, vänta. Gå in först, ta du skorna och så hoppar du bak bara. Är du re? Daniel, kan vi snälla sätta oss, eller? Okej. Okay. Det här är fan jobbigt än vad ni tror, alltså. Jag blev van där ett tag, men det är fan jobbigt nu, alltså. Åh, det paddlar! Vi ska kicka! Alltså, det här gör så ont! Vänta, jag har ryggsäcken på mig, Daniel. Okej, okay, jag bara säger det. Alltså, jag tror att jag tagit bort handbojorna kanske typ 3 gånger. Men det är så här, det är för att sätta på ryggsäcken, jacka och tröja. Alltså, jag måste göra det. Annars hade jag kickat Supreme-kallingarna liksom sen i morse. Nu vet du fan vad, nu kör Daniel varianten här. Han kickar alltså ner med fötterna. Åh, det här är fan respekt alltså. Jag tror båda vi har tagit av oss 3 gånger. Men, Men det är jacka. Men det är så här, vi tar av dem och sen är det på med dem. Alltså de är av. Det är så här militär, alltså det är så här, de är av i liksom 3 sekunder. Hur som helst, nu kickar vi BMW:n här. Är det nice eller? Ja. Det är mycket snack om att vi ska dra bovla nu. Jag vet inte riktigt. Ska vi göra det? Jag tycker fan det. Det vore nice. Stefan. Tja. Hur mår ni? Det kunde varit bättre. Men vi kom på ett lifehack att vi satte de här på oss, så det är lite skönare. Det är fett skönt egentligen. Nu är det typ chill. Nu är det chill egentligen. Nu bara, nu måste jag av min här. Vad glad du, jag kommer inte glad att jag sitter den här på. Ja, jag tänkte. Fy fan. Ja, det är inte roligt. Hur fan ska vi göra det? Nu får du den här. Ja, men. Skicka över kläder. Vi ska bobla lite. Eller? Ja. Vi får se hur det här går. Vi håller på att vänta på bombningbarn och grejer. Jag la upp en story och bara, jag sitter fast med dagens 24 timmar. Folk skriver bara, här mår du Gordon, Samuel? Och jag känner så här, vem är Gordon? Eller alltså, jag fattar inte först. Sen när jag sökte det så jag sätter den snubben i natt. Och han gjorde en video och sitter fast med min crush i 24 timmar. I handboj för en vecka sedan. Alltså, vart får du, alltså... Jag svär, någon har en fucking mygga på dig någonstans. Har du kollat eller? Så nej, alltså jag fattar inte. Men det här var dock ett halvår sedan. Men jag känner så här. Det var ett halvår sedan jag du vill göra det, exakt. Men han gjorde för... Okej, grejen är så här. Han sitter fast med sin crush i 24 timmar. Då är lite min crush. Och jag är inte hans crush. Exakt. Så det är en helt annan video, känner jag. Ja. Eller? Äntligen en videoidé. Så här, vi har inte sett det förut, så bara vänta. Ja, vi kunde inte gjort det en vecka tidigare, eller? Vadå, det är du! Ja, okay, du, ja. Du kunde inte kommit hem till mig och satt fast med för en vecka sedan. Hallå, vänta, jag måste inte skåla. Oh my god. Du har knut dina... Men ja, jag trodde de inte vakt. Oh my god. Och jag träningsverk med mina ben också, det är så jävla... Vänta, andra skor. Kom igen, Samuel, det är din tur. Han nyper mig på min fucking... Det är din tur. Det är skitont, alltså, sluta. Den var ändå bra. Den är hyfsad alltså. En gång till. Hej! Vadå? High five dig? Det var jag som satte den. Ja, men jag high five, det var vi som satte den. Vadå vi som satte den? Du måste följa med hela vägen. Ja, okej. Det där är inte mitt fel. Det är inte så jävla lätt. Du har ju en helt fri högerarm. Ja, men du får köra vänster då. Ja, men jag är inte vänster än. Nej, jag skiter i det. Alltså, du är nytt med dig. Kolla hur många märken han har. Han kommer ju för fan tappa blod. Ja, vänster. Jag är inte vänster. Jag kommer inte träffa ett enda klo. Men du missade båda när du körde med höger ändå. Okej, då provar vi. Ja, se åt sen. Okej, glöm det jag sa. Hej då, Pam. Hej. Nu ska vi käka mat. Subway. Hur ska vi, jag vet inte hur vi ska käka då. Vi får köra synka, kolla. Om vi sitter bredvid, så här, då kör vi klara färdiga. För det här går bara så käka samtidigt bara. Ja. Fattar om du ska dricka vatten, du bara ska jobba. Du bara dricka vatten och bara off. Nice. Ja. Vi får se hur det går. Inga oschyssta personer känner jag. Nej. Ja. Bobbling gick väl helt ok. Alltså helt ärligt faktiskt. Jag slog fan en strike. Ja, här. Eller hur? Jag är slog ingen strike, men jag är ändå nöjd med min insats. Ställ vi lite mat. Mackan anlänt, vart den vanliga. Ja. Okej. Nej, det här gick fan bättre än vad jag trodde. Ja, det går bra. Skål. Vi käkar vidare. Ni kanske vill se när vi sitter och käkar, ingen aning. Skål. Hej då, pa. Nu på gymmet. Vet inte riktigt hur det här kommer gå, men vi ska försöka gymma lite i alla fall. Vad ska vi ens köra? Tuttar. Tuttar. Vi kör bänk. Ja. Ska vi bänka? Vi bänkar. Jag kommer säkert vara upptagen. Okej. Okay. Men fan, armar, typ armar. Vi kör armar. Fan, pinig upp. Alltså det är så... Det är så här. Jag tänker om... hur ska vi... Alltså... Prova. Lägg dig. Följ med mig. Kör då.
Ja, ja, oh ja, det funkar ju. Du måste bara följa med handen. Ja. Jag vet inte fan hur det här går, men... Lägg på, jag lägger på lite vikt. Eller ska du köra? Du måste följa med. Ja, jag följer med. Tänk sådär då. Ah, vänta. Så. Okej. Okay. Det är bäst. Det är bra. Go, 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 go! Vi träffar lite konungar här. Det är ett kralligt monster alltså. Ja, det är bra, det är bra. Ja, han är också krallig. Jag lovar, han döljer någonting där under. Okej, okay, men då är det nice. Du agerar kameraman under mitt set här då. Åh, jävlar. Den är live alltså. Lite bänkpress, lite snabba set så här. Du är med nu, Daniel, va? Jag är med. Alltså, ingen uppvärmning, ingenting här nu. Okej, okay, let's du bara, go. Kör. Upp. En, två, tre. Ja. Där har vi. Den här är bra, den är bra. Hur gammal är du då? 16. 16 var. 16, oj oj oj. Ja, det är en bra figur alltså. Lite pump. Vad kör du då? Det är triceps och bröst alltså. Ja, det är det bästa passet alltså. Det är det bästa passet. Det är det bästa passet. Ja, men kungen alltså. Famnen. Bra Daniel. Bänkpress. Bänkdanne. Bänkdora. Kom igen Daniel. Nej. Men jag tänkte lägga den där nere. Nej, det får du inte göra. Du får inte göra. Nej, men snyggt. Vi tackar så mycket. Vad är namnet? Det är Tyko. Vi tackar en riktig konung för bra filmjobb. Bra filmat. Tack så mycket. Snyggt. Kungen. Bra pass. Ja, vi är klara. Nu går vi igen. Nu är vi på väg till Vaxholm. Vi är på Värmdö nu, vi är på väg till vart är vi på väg? Vaxholm. Ja, vi ska ta någon sån här båtfärja till Vaxholm. Det går om 11 minuter. Det går om 11 minuter. 11 minuter. Okej, det är stigla framför mig. Ja, grejen är så här. Jag hittade inga aktiviteter om en grabb skrev mig på Instagram bara, tja, Sampe, har du några Subaya hoodies kvar? För som har sån på sig. Jag har vita såna, eller vitgrå, och så har jag svarta såna. Och jag har några stycken kvar, om det är någon som är intresserad, hör av till mig, bam, bam. Och han skrev till mig, bara, tja Sampe, har du någon Subaya hoodies kvar? Jag bara, yes, det har jag. Han bara, jag vill ha en svart i medium. Och jag skulle möta upp honom på BAP och lämna över tröjan. Och jag kom dit, och jag glömde tröjan. Men han gav mig pengar, alltså han betalade mig för tröjan. Men jag bara, jag fraktar tröjan till dig. Han bor på Vaxholm, vilket är en bra bit för mig. Men jag tänkte fett synd om att han inte fick den direkt. Så istället för att han ska behöva vänta flera dagar på att vi ska skicka den via posten och grejer, så tar vi bilen till han hem nu. För han skrev ner sin adress och grejer som jag skulle posta till. Så det är perfekt, så har jag hans adress och allting. Så vi drar hem till han nu. Och förhoppningsvis är han hemma. Så lämnar vi över tröjan, private till han. Och jag tog med lite dricka till han också. Lite nocco grejer, så eller ja, det är bara nocco. Så ja, det blir skitbra. Jag vet inte vad jag ska svara på det där. Sjung en sång. Okej, om du insisterar. Åh Siri, kom ut ikväll. Vi träffas i Okej, vi missade båten med typ en minut. Nästa gång typ 20-25. Den åkte seriöst typ ja, en två minuter för tidigt. Vi ser den här. Vi ser den härifrån. Den åkte exakt när vi kommenterade att det, men vi missade. Vänta på nästa båt. Vad bra, vad bra. Men se, vad råkar du göra? Till mitt lag. Zooma in, zooma, zooma. Varför skrev du sådär då? Dulle snackar skit med Siri, typ såhär, Siri, fuck you, såhär. Hon bara, hum. Och sen bara, han bara typ, och bara, skickar sms till, skickade till. Du skickade det till ditt fotbollslag? Till min tränare. Nu är vi i alla fall på båten. Lite wow! Nu är vi på en annan färja. Färja nummer två, eller? Ska man åka buss, eller? Man ska ta en buss för att man kan gå på bussen. Ska jag göra det? Ja, gör det. Nej, gör det. Inte nu. Nej, det gör jag kan åka buss. Tja, kan man få åka med? Din SL-buss här. Du ska fråga om han får åka på bussen. Kan man få åka med? Tja, kan man få åka med? Ja. Jag glömde bussen. Vill du inte åka med? Ja. Jag tror släpper vi inte på till förrän, ja. Det är en buss nu helt enkelt. Jag ska till Vaxholm. Så de andra sitter där i bilen och ja, jag kan inga på bussen. Så ja, syns vi i Vaxholm. Yo, då sitter jag på båten här nu då. Och de här grabbarna känner Kasper som vi ska hem till. Jag tänker att lämna tröjan. Så det var lite random. Men ja. Ja, men fan vad nice. Fan vad random ändå. Men ja, fan vad nice. Då syns vi hos Kasper. Du åker Dulle iväg! Ja. Kolla på honom. Tja, jag åkte lite buss. All right, hoppa. Nu är vi äntligen framme med hans adress här. Vi har åkt i typ en timme. Ja. Två färjor för att komma hit. Så jag kommer ta med mig två... Nej, vad gör du? Vadå? Det är automat. Nej, det är automat. Släpp den! Okej, varför händer ingenting då? Men tryck på knappen igen! Jag tar med två nockostillan också. Och här har vi tröjan. Han får den i en Supreme-påse. Tyvärr är det inte Supreme. Eller vadå, det här är nice. Jag är Supreme-mörk. Men fan minuter så bara är mörk. Handbojerna är in. Ja. Tjena, vilket hus var det? Vart var det? Här då. Ja, det är Pella. Vilket hus var det? Vad heter han? Magnus. Jag tror det är fel hus. De har inte så kolla i fönstret där borta. Det är fel va? Det är fel hus. Magnus. Magnus. Tjena. Tjena. Är Magnus här?
Magnus. Är det fel adress kanske? Helt fel. Vet du någon Magnus? Va? Är det Magnus? Är det Magnus? Ja, nej, Kasper. Kasper, ja, det Kasper var det. Magnus, det var fan. Det var Magnus. Kungen, här har vi den. Levererad tröjan. Vi åkte hela vägen hit istället. Ja, jag tänkte för min kompis hade sett dig på det. Att de såg ja, det inte. Jag sa till dem. Vi kör en grej här. Ja, jag såg en story. Det gjorde det? Ja. Okej, och jävlar, jag var Magnus. Nej, du är Magnusson heter du. Ja, exakt. Just så var det. Vi knackar på där först. Ja, kung. Men nu fick du din tröja i alla fall. La lite nockos också. Nej, vad skit. Ja, som förlåt för att jag glömde att ta med en på bara. Kingen. Det var, nice att testa min burgare liksom. Ja det var det, ja, han testade min burgare också, så då måste jag big up liksom, big up. Right. Men vi ska rulla, ha det bra, vi ses. Ha det bra. Tja tja tja, tja tja, kungen. Tack så mycket, ha det bra. Ciao. Daniel på med brillorna. Jag likte fuck med mig, inga guzzar har. En All right allihopa, nu är det dags för utgång. Vad fan håller du på med att slicka på min fucking röv? Kommer du ihåg vad jag sa i grottan igår? Ja. Jag ser ut som en utgång. Ja, det är sant, okej. Nu är vi en annan cam, en lite mindre pocketcam. Den här är på. Det är onsdag nu. Eller det är onsdag idag, eller nu, what the fuck, det har varit onsdag hela dagen. Och vi ska ut idag, tydligen ska alla ut idag, jag vet inte, det är någon speciell grej. Vad är det för speciell grej då ens? Sportlov. Sportlov. Ja men ni har inte sportlov, det är bara jag som har sportlov. Okej, okay. Tydligen ska skitmånga ut idag, jättemånga man känner och allting. Så vi ska ta med kameran in på klubben och allt dit vi ska. Vi kommer gå runt så här. Ja, vi kommer sitta ihop hela kvällen. Ja, vi kommer inte tappa på den. Jag vet inte, man vet aldrig om mig. Vadå man vet? Vi sitter i fucking ihop. Man vet aldrig. Vadå man vet aldrig? Ja, du ska bara försvinna med mig i min hand eller? Tänk om vi sitter där inne. Du bara sitter och pratar med någon. När du vänder om huvudet så att någon har kapat den här. Så bara ser du någon bära mig i en jävla sekt. Ja, då kommer jag springa efter och bara hallå, han ska sitta fast i mig. Fattar ni? Typ 12 timmar till alltså. Det blev tydligen mål här, eller? Ja, ja, hat-trick, Suarez, vamos! Ja, jag vet inte vad som händer, det är fotboll tydligen, ja. Hej, vloggen! Jag och Daniel sitter fast. Jamen, varför gör ni det? Vi skulle sitta fast i 24 timmar egentligen, men den har gått sönder. Jag vet. Men alltså grabbar, hur mycket har ni klarat oss? Vi har klarat, alltså vi har gymmat tillsammans, vi har käkat, vi har bobblat, vi har gått på toa. Så det blir en dusch ikväll kanske, eller imorgon bitti. Alltså det låter lite såhär... Snälla filmar det! Ja, vi filmar och censur liksom. En like på den! Vi är på Furi kompani! Vi hade en guide, och det är Jennifer. Så big up, big up. Ni ska alltså sitta ihop nu, ja. Nu 24 timmar. Ja. Fy fan, vilket helvete! Jag vet! Nej. Samuel, ser ni nyckeln? Nej! Asså! Är du i huvudet? Hejdå! Alltså den där grabben är en fucking kung, han är fucking... Han är en riktig kingling! Han vill ta det! Åh! Jag ska donera 7 kronor till våran fucking DJ! Så jag kan köpa bär! Vi är hemma nu. Borsta bort händerna. All right allihopa, nu är vi hemma. Och ja, det här var ett jäkla projekt. Ja, vi sitter fast. Och jag vet inte, den här challengen var mycket svårare än vad jag tänkte. Delvis är det fett jobbigt att vara fast, absolut. Men när vi var ute nu, den här grejen. Alltså jag vet inte, okej, jag tänkte så här. Jag vill vara ärlig med er och säga exakt liksom. För vi har inte kunnat få på med den hela tiden. Alltså, jag fuckade den. Du var inte med och sov. Men som ni såg i början när vi klippte av spärren, då blev den helt fuckad och fastnade och gick in, så de gick ut hela tiden, alltså de har lossnat flera gånger. Så tydligen, alltså ibland när man jag rycker med Daniel så här ibland. Och då bara går den av. Ja, ibland går den av, men ibland funkar det att rycka så, eller typ oftast, men eller ja, rätt ofta. Och sen typ nu när vi skulle in på klubben, här är en annan grej, vakterna när vi skulle in så åt oss direkt bara, ni kan ta på er, vad får ni på er, handbojor, ni får inte ta på er, om ni ska komma in här får ni ta dem direkt typ och bla bla. Och ni får inte ha på dem där inne och grejer, så vi var tvungna att ta dem här flera gånger. Men typ direkt när vi kom in, då gick vi bara in i klungan, satte på oss handbojor
fanboyna. Sen så ja, har de varit på hela tiden på 3 klubbar. Det är sjukt. Så träffade jag på lite roligt folk ut också. Det var ju trevligt liksom. Ja, och sen kom det folk som där kände igen mig och kände igen Dan och grejer. Så bara, ni ska jag på det där. Ni fucking riggar och grejer. Jag fick DMs på Instagram. Bara, jag ser dig på klubben just nu. Och nu är på Ican där du ska gå in. Och du har inte på dig handbojna. Alltså det är så här. Ja, det ser ut som att du och Daniel fanns klistrad. Va? Ja, exakt. Massa så här grejer. Jag ska vara ärlig och säga nej. Vi har inte kunnat haft på dem här hela tiden. Vi har haft på dem här kanske typ 85-90%. Ja, 90%. Ja, jag tror också det. De enda gångerna är när vi var på klubben. När de sa åt oss och sen när vi stod där ute och jag bara ryckte. Ja, och sen när vi har behövt byta kläder och grejer också. Ja, just det. Det har vi kanske sagt. Vi har inte, ja, det har jag sagt. Men vi har inte duschat, eller ingen av oss har duschat än. Ska vi imorgon? Det ska vi göra imorgon. Vi har en lösning på det här också. En grej som händer är att det finns en liten spärr här. Jag vet inte om man ser. När den är där, då är den låst. När den är där, då går den upp på grejer. Alltså, eller tydligen så här. Den, eftersom att jag förstörde den här, så gör den här att när den är där så låser den inte fast sig. Och det vi ska göra är att vi ska tejpa fast den här lilla grejen så att den sitter fast. Och sen ska vi sova. Exakt. Vi ska bygga en mur med kuddar här grejer. Kan vi visa er snart. Nej, vadå? Nej, jag kommer inte från det. Ja, vi ska sova med det här. Det är lite nu. Vi ska sova. Och så förmodligen när vi vaknar så kommer det typ vara klart. Kanske typ någon timme till bara. Vad sa vi? 20 över 12, halv ett typ. Väckte 20 över 12. Okej, okay, nice. Men jag vill bara säga till er. Vi har inte kunnat få på den här hela tiden. Jag antar att ni förstår. What the fuck? Alltså, men jag löser bättre handbojor till nästa gång. Nej, jag vet om det blir nästa gång. Jag vet inte om ni såg det, men jag kastade bort nyckeln. Jag tror ni såg det. Och jag hittar inte andra nyckeln nu, så vi får se. Men vi har tejpbitar på oss i alla fall. Och vi ska sova så här. Nu ska vi göra. Vi ska fixa att lägga bort tejpen. Så säger vi godnatt då, helt enkelt. Mer kuddar, vad fan. Vi har dem så här typ. Jag kan leva med, jag kan sova så här. Klockan är typ 2 på natten nu. Vi säger godnatt härifrån. Alltså vi ska aldrig sova med fucking handboj. Alltså jag fattar inte. Varför gör vi det här? På så här video får mycket views nu. Okej, godnatt allihopa. Vi syns imorgon. God morgon allihopa. Eller god morgon. Klockan är lite mycket. Eller lite mer än vad jag förväntade mig. Hur mår du då, eller? Jag mår inte så jättebra. Jag kunde mått bättre. Alltså okej, det gick ändå helt ok att somna till en början. Men man har ju sin mur här liksom. Det känns lite tja att liksom sova i samma säng med en annan grabb med handbojor. Ni som vet, ni vet. Alltså jag gillar inte grabbar liksom. Nej, inte jag heller. Det är inget konstigt att göra det, men bara liksom göra ett klartecken liksom så att ni förstår. Så därför byggde jag och Daniel upp en liten mur här så det inte skulle kännas för fel liksom. Men jag vet inte, jag gillar så här att du vet vrida på mig och så där. Jag måste säga det, jag är alltid van att sova mot en vägg. Alltså det är så här, jag ville bara lägga mig typ så här. Ja, och jag bara följde med så här med armen och jag ville ligga åt andra hållet så här. Och jag gillar så här att hålla om en kudde när jag sover. Det, jag vet inte fan, det är kanske någon av er som känner igen det som kollar på videon. Jag måste hålla om en kudde, men det går ju inte. Jag får hålla om den här typ med handen så här. Jag vet inte. Jag vaknade med det hur många gånger som helst i natt. Men det gick alltså hyfsat, för jag var fett trött. Det gick en ok. Jag kanske vaknade upp 3-4 gånger. Men jag ska säga, det har varit värre nätter där jag inte haft handboj på mig. Så det, ja, det har det faktiskt varit. Jag tror fan topp 5. Jag vaknar kanske, ja, men jag ska säga en stabila 5 gånger, kanske 6. Nu är det också här att klockan är 13. Nu ser ni inte. Jag orkar inte hålla på att ändra på kameran. Okej. Okay. Klockan är 13.02. 24 timmar. Det har gått 24 timmar då. Men eftersom vi var tvungna att ta av den här flera gånger igår och så vidare, så får vi typ ett, inte straff. Ja, men typ lite såhär straff för att vi inte liksom har kunnat haft på den hela tiden. Vi skulle ju duscha, så vi. Men vi var skittrötta igår. Ja, exakt, vi sket i det. Så jag tänker så här: det är absolut sista grejen vi ska göra nu. Det är att kolla om det går att duscha. Alltså, ser du det här litet det är emellan? Ja, vi testar alltså. Ska vi testa? Vi går upp och testar. Det är inte kallt. Han står dock i kallningen, det som undrar. Men jag censurerar ändå, för det är såhär. Det är skitsamt. Det är skitsamt. Ja, kolla din jävla dusch nu alltså. Vänta, vi gör såhär. Kolla, den här handen ska dit. Okay. 1, 2, 3. All right, allihopa, nu är vi klara. Mm. Du tog en dusch. Jag tog en dusch. Jag tar en dusch off cam, jag orkar inte. Det var ett projekt. Nej, häng med. Nej, jag orkar inte, det var ett projekt. Vi är klara med det nu, det här var... Ja, eller du är klar med det här? Ja, du är din idé. Du som vill göra det här. Jag är klar. Ja. Nej. Det här var jobbiga 24 timmar, eller det har gått mer 24 timmar. Men det var på något sätt kul typ såhär. När vi var ute igår, folk bara garvade åt oss och typ tyckte det var kul. Vissa tyckte man var konstig, men jag skyller på Daniel. Det var... Ja, skyll på mig. Ska vi ta dem här nu eller? Jag tänkte, jag sitter och försöker... Ja, okej. Okay. Så.
Chill. Fan, jag har den jobbiga. Alltså jag bara säger, vet du hur mycket märken jag har fått runt min hand i det här? Alltså, det är helt sjukt alltså. Nej, men glöm inte att prenumerera på kanalen nya. Den förtjänar fan en prenumerant tycker jag alltså. Det är det. Och jag bara säger att 200 000 subspecialen kommer komma snart. Så tack så mycket till 200 000 prenumeranter. Men det kommer komma en specialvideo. Eller om man ska säga, snart. De kommer gilla den. Ni kommer gilla den, jag lovar. Så var beredda för det här, den kommer snart. Annars glöm inte att följa mig på Instagram också. Sampe vet vad, link down below. Insporta, bam bam bam. Ansvar är fett bra, så jag syns i nästa video. Tack och godnatt. Oh my god!